Varmt välkomna till Aktörspodden och detta är Johan Mode-Johan Mortensson. Idag har vi med oss en mycket intressant gäst i form av Alexander Forselius som verkligen inte låter något stoppa honom eller hans mål. Ett varmt välkommen till dig, Alexander. Tackar. Vi börjar med det enkla, Alexander. Hur har dagen varit? Den har varit riktigt bra faktiskt. Jag har tagit tåget och det var bra väder i Lidköping och så då, med lite så snöet och sådär. Sen åkte jag tåg då, och lite så här långtråkigt bara att sitta på tåget hela tiden och hålla på. Men vem är då Alexander Forselius? Ja, alltså det man ska ta det från början så är det ju så att jag föddes i Rumänien i 1991 och kom till Sverige 94. Det var ju bara några år efter diktaturens fall där då. Och sen fick jag diagnosen ADHD, autism, när jag var ungefär 5 år, 96 då. Så hade det svårt i skolan så, ville inte leka med andra barnen och sådana där grejer då. Och då var det som liksom att jag ville vara en rymdvärd, att inte liksom kände mig hemma i det där riktigt liksom. Ja, men förstår, okej, okay, men du har autism och ADHD? Ja, precis. Det är ångest nu då och sådär lite. Jajamän, men du är ju ändå en människa som hela tiden håller på med saker. Och du har ju till och med startat ditt eget företag, Buddha Hollow. Buddalove. Buddalove Hollow Music. Hur länge har du hållit på med det projektet? Ja, det var väl, det började som hobbyverksamhet kanske då, sen 10 år tillbaka. Men sen var det först de första, senaste 2 åren som det blev ett riktigt företag då. Och det är det att jag liksom håller på med Spotify väldigt mycket och sitter liksom och lägger upp låtar och sånt där då. Jag tänkte att det var ett sätt liksom att få lite synas och liksom, i och med att vara svenskt företag och så här liksom. Och det är något som är specialintresse kan man säga då, med just Spotify. Okej, okay, men musiken, okay, vill man lyssna på din musik så gör man det via Spotify. Ja, det finns på andra tjänster också, men det finns på Spotify, ja. Men vad var det som gjorde det att du kände att du ville starta bolaget? Nej, det som hände var att det var ju som en hobbyverksamhet, med att det var inte så många, mycket pengar som kom in fram till november, eller fram till ungefär mitten på 2016 då, eller början på 2016 då. Därför att det var så att jag ville ju nå ut med musiken då, och de hade såna spellistor på Spotify då. Och då lyckades jag liksom få kontakt med någon av dem som jobbade på Spotify då, och kunde då pitcha in min låt på en av de listorna då. Och då räckte det med en låt då, så blev det ju, gick det då från kanske några 50 spelningar om dagen till kanske 2000 spelningar om dagen. Och då var det så att istället för att plocka ut kanske $20 så blev det plötsligt $300 i månaden. Och sen så fick jag in låten på fler listor då, så då började jag komma upp i större summor då. Och då... Jag vill säga ungefär som en medicin, va? Att det är som en starka tabletter, att det blir väldigt mycket energi men det får väldigt starka biverkningar. Därför att det blir ju då att jag blir skyldig att registrera sina momsgrejer. Det var ju regeringen hade lagt fram då en sån här momförslag på att man skulle komma upp minst 30 000 så skulle man ju momsbeskatta där. Och då föll man in i det där liksom, att man skulle börja registrera firma och skatt och grejer på det där. Och det, är ju, det som händer då är ju då att i och med att jag har haft jobb och sånt innan och varit inskrivet på arbetsförmedlingen, så kraschar det då i och med att jag blir företagare. För i och med att det då är företag så får inte jag längre hjälp på arbetsförmedlingen då. Och sånt då. Så att då följer jag ur det här skyddsnätet jag hade också, som jag hade ett skyddsnät också med insatser på arbetsförmedlingen, och allting blev av mig då. Okej, alltså, precis, så du blir en ganska stor omväxling i ditt liv. Är det... Ja, därför att det som händer är att jag blir ju så kallad näringsidkare, därför att jag har så kallad F-skatt då, i och med att jag då bedriver näringsverksamhet då. Och då så anses man då inte vara arbetslös och såna grejer då, så att då blir man av med alla de här A-kassa och de här ersättningarna då. Och det jag fick göra då var ju då att plugga, som jag ändå inte kunde leva på de här listorna då. Och sen är jag osäker då, för de kan försvinna på listorna då. För problematiken med de här listorna är ju att även om de ger mycket stream, så är det att om de försvinner från listorna så går det tillbaka till ungefär vad det var innan. Det är inte så mycket liksom folk som blir fans, utan det är mest bara som listor som bakgrundsmusik. Så det blir en fälla där lite med liksom just att man liksom hamnar på listor och sen så försvinner de där och så faller man tillbaka. Men om vi går tillbaka lite till autismen och ADHD, hur har det varit med den och ditt företag så att säga? Eller liksom, alltså, hur påverkar den ditt eget företagande? Så att jo, det blir ju mer jobb liksom, att det är mycket mer att hålla reda på också, för att man ska ju bokföra och träffa kunder. Och det som händer då, det är ju det då att jag måste lägga in allt i företaget då, i och med att det är företagsökt jobb då, i och med att jag blir liksom utsparkad eller avstängd då från A-kassa, arbetsförmedling och sådär. Och det som jag var tvungen att göra då för att, så att säga, hålla mig i liv var ju att då plugga och ta studielån. För CSN bryr sig inte om vad man har för anställning och sånt, utan de bryr sig mer om hur mycket man tjänar då. Och då kunde jag hålla mig inom gränserna då på något sätt, genom att då liksom, så att säga, också hade, kunde liksom investera i lite andra grejer då, i och med att jag liksom ville utveckla det då, i och med att det var svårt att få det liksom att fastna på listan, att det byts ut låtar och sådär. Så att det blir ju lite osäkert, va? Så det är lite som att man hoppar på en båt och så börjar den driva ut på havet, va, lite. Det är så jag kände, att det var lite som att man skulle festa på en båt. Att Spotify, vilken fin båt, står jag där och festar hela natten, och plötsligt så är vi ute på öppna havet.
och då vet inte jag vad jag ska hoppa av om båten skulle sjunka. Det är lite så jag känner, för att alla, liksom, alla vänder taggarna utåt mot mig, arbetsförmedling och försäkringskassa och så här, som jag haft förut, de här olika, så att säga, eftersom de menar på att jag kan jobba i och med att jag har de här ersättningarna från STIM och sånt där då. Men svårigheten är att det inte är samma sak som att jobba på en fabrik eller så här, för att annars har jag haft en dokumenterad arbetsskada eller liksom arbetsnedsättning. Så där blir det någon sorts form av liksom att det skapas en bubbel, kan man säga, skapas en spökidentitet i och med att man rör till sig genom ett slags sken av att jag är friskare än vad jag är. Okej, okay, ja, men det kan jag förstå. Så det blir någon slags, det rör till hela systemet, va. Och det som jag får göra då, det är då att jag får ta kurser på högskolan då, så att jag får CSN, som gör att jag då kan, så att säga, betala räkningen och sånt då. Och det tar ju tid då, men sen också då med dator här då, att det jag gjort då är att jag haft kunder hos tidigare arbetsgivare, då har jag fått föra över dem till mitt nya företag, för den tidigare arbetsgivaren gick nämligen i konkurs. Som hade en gång tidigare då, så att då fick jag liksom stoppa in allt i bolaget istället, för jag hade trott när jag var förut att jag bara kunde ha musiken vid ett ställe och liksom låta det vara där och kunna fortsätta med arbetsgivaren, men det funkade alltså inte, och det är lite synd alltså att jag blir helt liksom, vad man ska säga, friställd på något sätt, för att, och det är just den där för, liksom, förbannade lilla F-skatten där, liksom, som gör att jag blir liksom, kan man säga, lite bakbunden på något sätt. Det blir lite som att man är på den här festbåten och driver ut på öppna havet, liksom, kan man säga. Ja, men jag tänker, alltså musiken, så att säga, är det du själv som producerar din ja, musik? Ja, jag skriver den och så jag får, precis, och så. Och det var ju liksom så här lugn yogamusik. Liksom, men det gör du fortfarande? Ja, fast nu är det att problemet är som också som jag läste i kursen också om musik, för jag läste musikkurs också bland annat för att försörja mig då, att problemet är att när det blir företag så kommer det in så mycket annat. Jag ska deklarera moms och alla sammanställningar och sånt. Det gör att man tappar energin lite till att producera. Okej, okay, för det är ju nästan typ AO, alltså produceringen, ja, är ju det som du tjänar pengar på. Jag har en hissgrej, att vi kan säga så här, att vi kan säga så här, att du börjar droppa in pengar i hissen. Först åker den upp, men sen blir det för tungt så linan går av. Och så åker hisskorgen rakt ner i golvet och krossar golvet och åker ner till källaren istället. Så det här, boom, crash, bang, boom. Så nu måste jag plötsligt reparera hissen och försöka veva upp den här hisskorgen hela tiden. För att alla pengarna gör att det blir så tungt. Och då kan inte jag göra så mycket låtar. Ja, men det förstår jag. Men om vi går tillbaka till det här med royalties, för det är det man kallar det, eller? Ja. Vad är en bra royalty? Vad får man på en spelning? Alltså, eller? Det är väl kanske 5 öre eller någonting då. Okej. Okay. Så varierar ju dollar då. Men grejen är ju den, det är också att med royalties är det också att, jag kan bara säga lite roligt, för jag läste om ett skatteteknisk grej, och det är att i Finland så kan man, behöver man inte deklarera som arbetsinkomst, utan mer som heter pengar på banken. Att låtarna var som ungefär som en kapital på banken, och att spellistorna då bara var som en placering ungefär. Att det bara liksom kommer in som ränta. Och då hade jag kunnat haft kvar min arbetsförmedling genom att det bara liksom var en, så att säga, en passiv inkomst. Men här var jag tvungen att deklarera som arbetsinkomst. Det var då liksom, kan man säga, hisskablarna gick av. Du, musiken då, som du producerar, alltså hur många låtar har du ute ungefär? Ja, nu, jag tror det var 100 låtar sedan liksom jag... Men jag tänker, om det är ju helt fantastiskt, 100 låtar. Det är bara några, bara 5 av dem som kanske spelas hela tiden. Okej, okay, men jag förstår. Men hur gör du? Har du inte gjort en egen lista där du liksom kan be kunder? Ja, Spotify har gjort det åt mig. Okej, okay, men om du gör det själv och säger att du... Jag har gjort det förut och så, men det är svårt att nå ut. Det är mer att Spotify själva vill fungera som en radio. Men kan du inte säga till exempel, bara som ett typ företagare, till exempel ett massageställe eller något sånt där? Som jag har gjort det, jag har jobbat med det där, men det var så krångligt, för att många vill inte betala STIM heller och sånt där. Så jag sätter baklås på mig själv lite. Tim kommer vi tillbaka till för att förklara vad det är för något. Men jag tänker mer liksom om vi säger att jag har ett litet ställe. Jag har provat med det, men det var svårt ändå att få gensvar. Ah, okay. Många har ju redan såna här skivor och sånt. Jo, men jag tänker att man kan ju ändå få följare på Spotify. Jo, men det har jag fått en del. Och då kan... Det har jag fått, jo men absolut, det har jag gjort. Och då kan du ju typ skapa en lista. Ja, men det är ju det att det ger ju inte så mycket egentligen. Det är ju just de här stora listorna som är liksom själva det stora i det. Okej, och sen nu får du förklara vad STIM är för den som inte vet. Det är ju så här, Svenska Tonsättares Internationella Musikbyrå. Okej, vad betyder det? Det är att man liksom, så att säga, jobbar med musik. Det är de inkasserar ju rättigheter då för mekaniska och framförande rättigheter, alltså av ett verk. Alltså, man skiljer på inspelning och verk. Alltså, det jag sjunger, den text jag sjunger, eller liksom själva kompositionen, är skydd av den. Jag har läst det här också på högskola. Okej, okay, men det är alltså ett skydd för dig så att ingen kan ta din musik? Ja, precis. Och göra liksom en cover, liksom göra någon om den liksom, eller så. Okej, okay, ja, precis. Om någon gör det, då kan du stämma dem. Ja, precis. Dem. Och det problemet är då att det kallas så för att man då mekaniska rättigheter då lägger på det här på din grej då. Då skulle det kunna vara då att de skulle kunna stämma dig då för att STIM då vill ha ensamrätt på vilka som på liksom licensiering och sånt. Det är sådana konstiga juridiska grejer liksom. Okej. Okay. Men jag vet inte riktigt. Jag har gjort så på andra poddar också, men
jag vet inte riktigt, alltså det, för dig är det ju mer som, alltså det är bara promotion för mig, så jag skulle inte stämma dem. Men det är en konstig grej, det var en annan grej då, det var någon skulle göra film till exempel, då kunde inte jag själv licensera, utan det var Steam som skulle göra det. Men de har pratat om att det kanske är lite fel, för de menar på att Steam då är ensamrätt, att de inte får kräva ensamrätt heller, och så där, i och med att Steam så att säga också konkurrenshänseende också sådär. Ah, okay. Det är en massa sådär, det har varit prat om det bland annat med andra artister på Melodifestivalen också sådär, så att. Nu har vi pratat lite om ditt företagande, men du håller ju inte bara på med företagandet, utan du har ju till och med skrivit lite böcker. Ja, det är också en del av mitt företag. Jag upphäver gravitationen, boken om att leva med autism och ADHD. Ja, precis. Så heter den hela, va? Ja. Ja, det är gött, jag satte det. Jag var lite orolig att jag skulle säga fel. Vad handlar boken om? Alltså det är en biografi, självbiografi med mig, liksom ett liv och så här, från när jag kom från Rumänien till liksom idag då, om man säger så. Och det är ju olika motgångar just med skolan, att det liksom, alltså det är lite som det här med svarta ordet, att liksom samhället ska vara liksom mer här annorlunda, liksom den här gravitationen. Men alltså jag vill, liksom vill vara fri och välja själv hur jag vill leva och vad jag vill göra om dagen, istället för att behöva liksom rätta mig efter någon annans regler. Men det förstår jag. Vad gav dig idén av att skriva boken? Nej, det var väl olika. Jag har varit på med det så länge, men det var väl det att, jag vet inte, det var väl det också att det har inte varit möjligt att själv publicera på det sättet som man kunde göra förut. För man måste skicka till förlag och sånt där, men nu finns det sina tjänster då på nätet och då fick jag ju så att säga, vet du, då var det en erbjudan om att de hade såna här rabatter. Det var så det började. Okej, men hur vet man hur många upplagor av böcker när man säljer? Alltså jag kör ju print on demand, så att det trycks bara när det beställs. Okej, vad bra. Hur vet du hur många böcker du har sålt? Jag tror det är kanske 60. Det är ingen jättestor, det är inte som någon sån här. Nej, men det är jätteroligt ändå. Det är inte den populäraste genren precis. Så inte. Men e-böcker går bra. Okay. På bibliotek och sånt och via Axiel Media. Så där har det gått bra också med såna här, vet du, elektroniska böcker. Och ljudböcker jobbar jag också med. Okay. Men om man är intresserad av allting du håller på med, har du allting på ditt företag som man kan gå in och läsa? Ja, buddalo.com. Där finns böcker och allting. Ja, precis. Jag hade en .se, men sen så bytte jag webhost, de var så dyra, och sen så försvann domänen. Ja, det är lätt hänt med sådana domäner. Ja, ja, självklart. Om vi ser till boken då, som du har skrivit om själv, har du hjälpt dig själv? Ja, det har upptäckt mycket grejer. Och sen var det det att en sak som var ganska stor i den här, det var ju det att vi pratade om hela Buddha, och det hänger lite ihop där med buddhism. Det är ju det att vi pratade om energi, därför att under en stor del av för några år sedan, så var det ju så att jag simmade väldigt mycket, för att det hjälpte mig att liksom, ja, liksom avslappna och, så där, och simma mycket på badhus och sånt där då, och körde såna här aquajogging då. Sen så inträffade en incident på badhuset där jag hade svamp, så jag fick inte gå dit längre på grund av någon sån svampinfektion då. Och det var ungefär som att man kan säga att det här med bad och det med energi, det är som ungefär som mina bitcoins, det är med liksom, kan man säga, valuta som gör att jag liksom kan få liksom bra energier som gör att jag mår bra och så. Så att det var lite som att liksom kontorna blev avstängda, va? Inkomsten försvann. Och då var det liksom som en central server, va? Så då blev det bara som att på några sekunder så rasade liksom alltihopa. Alltså det, liksom det här med jobb och allting bara liksom blev så här, ungefär som ett svart hål kan man säga då. Det var lite det som är bokens titel då, liksom, för att jag inte kunde bada och sådär, och sen depressioner då. Och då var det att det blev någon slags form av liksom crash där då. Och då var det att där kom ju musiken då, för att jag var på musiken då istället, och som blev det som kan säga kom tillbaka. Men man kan säga att det är ungefär som en firma kan man säga, med energier. Men badhuset är ungefär som ett aktiebolag kan man säga, fast det är energier som jag liksom drev för att liksom kunna få in energi då genom att bada och sådär. När det liksom blev försatt i konkurs, så kan man säga att jag fick ut en del av tillgångarna i firman då kan man säga då, som var kopplat till musiken då, och kunde använda det liksom för att få andra framgångar i livet då. Och då var det att jag lyckades få musik spela på P3 och de här grejerna och sådär. Okej, okay, du har fått musiken spela på Peter. Ja, det är väldigt ovanligt, för det var sån här liksom lugn sovmusik liksom, så att det var ju det. Vad roligt. Ja, men grattis. Det var en gång då, men det som jag menar då var att att liksom på något sätt fick liksom, kan man säga, något, och då var det att under där så jobbar man mycket med yoga-grejer då, för att nå ut med sådana lite precis som vi pratade om tidigare också. Och det var väl också där vi kom till någon slags form av lösning för den här, så att säga, det som hade pajat då med det här. Just med att om vi kunde på något sätt, så att säga, hitta någon form av då vi kunde med meditation kunde, så att säga, komma åt samma frekvenser som jag hade gjort förut via valet där liksom på något sätt. Och där hade man liksom en helt ny, så att säga, värld, lite som dotcom-kraschen kan man säga, eller liksom när, eller, ungefär som Spotify kan man säga, med skivindustrin. Jag lämför det, för att det är 2019 idag och Spotify blev stort 2009, att ja, 2016 startade Spotify. Och liksom 2016 var det här med liksom bad och det som pajade och sådär då. Men om vi går till, hoppat Spotify där du vill prata om. Hur många spelningar totalt sett har du på Spotify? Jag tror jag har en 13 miljoner eller nästan 15 miljoner. 15 miljoner spelningar? Ja, men då pratar jag om hela tiden sedan jag la första låten. Ja, men det spelar ingen roll. 15 miljoner. Ja. Du har alltså 10 miljoner i Sverige, så du har mer spelningar än vad Sverige är stort.
Ja, eller hur? Det är lite fräckt, eller? Ja. Ja, det får jag säga. Det är ju riktigt imponerande. Men du har varit med i ganska många olika medier, eller? Du hade P3 hemma hos dig. Ja. Eller var det P3? Jag var, med, jag var P4, Skaraborg. Ja. Okej, okay, ja men precis. Men du har ändå liksom... Ja, alltså, jag har ju haft en väldigt, gjort en väldigt stor offensiv mot media och jobbat väldigt mycket med PR själv. Och, alltså, eftersom det är så också att jag är i ett läge med mitt företag i och med att jag måste ha både göra data och i och med att jag inte längre får tillgång till arbetsförmedling och det stödet därifrån, så måste jag själv ansvara för att hitta kunder och sånt. Och eftersom jag sitter i en situation där jag måste säga jag bor inne på en liten ort där det inte finns så mycket företag och sånt, och så är det ju ofta att jag måste skaffa kunder liksom, som kan jobba över nätet då, till andra, på andra orter då. Och ett sätt då liksom, att nå ut där då, genom att försöka syna sig mer då, så att man har, och då har man jobbat mycket med att sponsra blogginlägg och sånt där då. Mycket, och då använde jag mycket pengar, för jag fick ut pengar på en försäkring för några år sedan då. Och då använde jag det för att starta företaget då, bland annat då, liksom, så att, ja, få igång sån här. Ja, men det är skitroligt. Alltså, jag tycker det är grymt. Och satsade stora pengar då på bland annat influencer då, som då promotar min bok då, så då, mot betalning då. Och sen så gjorde vi ju debattartiklar i Metro. Det var ju och anlitade också en PR, en mindre företag också då, som jobbade med PR då. Mm. Vi anlitade ett mindre företag som jobbade med PR då, som hjälpte som företag då. Så jag kom med bland annat Expressen söndag och sånt där då. Så att det är väldigt mycket sånt då. Jätteroligt. Men det har ju också lett för att säga följdeffekter, för att den här influencern som hade köpt inlägget, hon var hon som tipsade mig om den här, eller som tipsade om mig då, för en annan inspelning jag var på i förrgår också, så att. Det var roligt. Vad var detta för något då? Ja, det är sån här någon sort sån här internetbolag som Extra Bonnier som ska göra någon sån här satsning på någon nätgrej då. Någon vad roligt. Nej, men vad roligt. Det är roligt att med, men jag får ändå säga det i min personliga vy så att säga, och som egen person. Jag tycker det är förbannat intressant och inspirerande att du håller på med företagandet när du har de här diagnoserna. Ja. Men har det inte på något sätt, jag förstår ju att det inte är roligt att det som hänt, men har det inte på något sätt ändå varit en positiv grej? Ja, det är det också, för att jag följer också politiken att jag vill inte sitta och luta mig lite mot de där försäkringskassa och arbetsförmedlingen, för att jag vet att de förändrar regler och så då. Om vi går tillbaka lite så ser vi, hur trivs du i din egen roll som företagare? Alltså, det är ju en rolig grej, men det är ju det att man får ju bära allt själv, annars måste man betala för det. Jo, men det förstår jag. Men hur trivs du själva rollen? Identifierar du dig som en företagare? Ja, på ett sätt, därför att det är fri också. Därför att jag har inte klarat av riktigt att behålla jobb på arbetsplats. Jag hade praktikplats och sånt heller när jag var på ett företag. Men jag klarade liksom inte av att rättas mig in i en organisation. Det blev ofta att jag inte fick vara kvar på arbetsplatsen och så. Och det var ju också det. Och sen fanns det inte heller jobben i min kommun. Så att för mig finns det egentligen inget val än att vara företagare. Så att på något sätt blev det bra ändå. Jo, men jag menar, identifierar du dig som en företagare? Någon kommer fram och säger hej. Ja, på ett sätt blir det det. Liksom att jag får styra mig själv. Ja, men jo, precis. Så du känner dig som en företagare? Jo, kan man väl säga lite. Men ja, det börjar på ett speciellt sätt, kan man väl säga. Jo, men det förstår. Men det är precis. Men vägen som du går nu så att säga. Och ja, jag tror det här var bästa. För jag tror att, alltså, jag fortsätter. För det var så här att innan jag kraschade med företaget så var jag på arbetsmarknaden. Då skulle jag sitta på arbetsmarknadenheten liksom, bland handikappade nästan. Och så att det hade inte funkat att vara kvar på det, i vilket fall som helst. Nej. Så det var egentligen bara tur att jag ändå fick starta det här då. Om vi säger företagsmässigt 2019, vad känner du, vad är det för utmaningar som ligger framför dig? Det är väl att få det så lönsamt så att det kan leva på det. Det är väl det, för att svåra är ju det att det känns lite som att jag blir tvungen liksom hela tiden att skaffa sådana CSN-bidrag då, och liksom, ja, plugga då. Alltså, jag gör mina kurser för mina betyg, men det blir att jag får hålla på med så mycket olika saker då. Senaste gången hade jag en podcastkurs och en 3D-kurs och sådär. För att liksom på något sätt, för att i och med att jag inte får någon bostadstillägg och sånt då, och det är ändå så pass lite pengar jag får i företaget att jag kan inte leva på det. Hur mycket mer hade du behövt att öka det? Alltså, det, man säger så här, jag får in på royalties ungefär kanske 15 000. Det är väl kanske 6-7 000. Jag tror det är 4 000 i skatt då. Och sen räcker det inte liksom till mycket mer än då. Och sen ska det ju ändå stå för material och datorer och abonnemang och allting själv. Så det blir ju inte så mycket efter i kassan ändå. Och det jag menar att du har ju det som otroligt hög skatt på din vinst. Och det gör ju att du inte kan klara själv med en lägre omsättning. Och höga omkostnader då. Jag har låga omkostnader, jag röker inte så, men det är ju hyra och mat och sådär då. Så att det blir ju då, och då blir det ju det, då är jag tvungen liksom att ta studiemedel så att jag känner att jag har något som kommer in på kontot varje månad då. Och givetvis så pluggar jag de kursen då, så att det blir liksom, för det är inte så att jag vill begå brott, utan jag vill ju samtidigt också fortbilda mig liksom och få nya kunskaper, så det blir liksom både bra och dåligt på samma gång va. Det är en dålig grej att jag måste ta det för att jag överlever, men samtidigt får jag också högskolepoäng.
Men det blir också stressigt. Det är det som är grejen, att det blir en stressig tillvaro. Men om vi går tillbaka, bara för att jag ska länka ihop det här själv i mitt eget huvud. Eftersom du har så många spelningar, så att säga, ändå så många miljoner. Ja. Du behöver ha ett par hitlåtar till då? Eller ja, säger man? Så problemet med den här typen av musik är att om vi tänker att man gör en hit som kanske då Gyllene Tider eller så här, där är ju något som många spelar av sig självt, va? Att folk liksom lyssnar på det många gånger och då blir det många streams. Så att det spelar sig då många listor man ligger på, men inte på det sättet att man kan, men tror jag i alla fall, men för min del är det bakgrundsmusik, och det betyder instrumental, det betyder att det lyssnas mest bara i en kontext, att de lägger det i ett sammanhang med kanske 50 andra låtar, och det byts ut kanske var 14 dag då på Spotify, och då blir det att får jag liksom vara kvar i nästa om starta listan. Det är där det blir det. Och försvinner jag från listan då, så går jag tillbaka till vad jag hade innan nästan. Men kan man inte sälja typ musiken så här, reklamsnuttar och sånt? Det har jag försökt, men det är svårt. Och sen är det att det är rättigheter, och sen är det att i och för sig jag har försökt med det, men det jag ser är det att jag har Steam, och de vill att man då ska gå via dem och sånt, så att det, och jag behöver Steam också då för att komplettera Spotify-intäkterna, så att det är lite baklåst där. Och sen är det också det att det är högre kvalitetskrav också. Jag har ingen sån här riktig studie, utan jag har ju bara min dator, och ska man spela in till TV så vill de också se att man har kanske mer en branscherfarenhet och också bor i Stockholm och sådär. Så att... Men kan inte du marknadsföra det lite, att du ändå är den personen du är och du är så framåt och du alltså, har ja, det här, liksom... Jag har ju försökt med det. Men det är svårt, eftersom det är ju så att tyvärr är det så inom just media och många marknader att du måste ju bo när grejerna händer för att liksom du ska kunna komma över. Men om en Stockholmsföretag som gör TV vill ha musik, så väljer de hellre någon som de kan åka och liksom träffa på tunnelbanan liksom, två stationer bort, än att behöva pendla mellan Lidköping och Stockholm liksom. Så att det, tyvärr är det ju så, och där är ju lite bakbunden i det fallet då. Men det finns ju grejer man kan göra hemifrån, men då blir det mer att jag får jobba mot utländska marknader, både den där datakonsult och sånt. Ja, men det kan jag förstå, det kan ju vara något. Men om vi hoppar lite från företagandet, så du startade 2016 Autismpodden, eller var det 2017? Nej, det var 2018 tror jag. Det var 2018. Ja, jag har provat olika koncept. Jag hade som ett Aspifodden förr så där, så jag lägger ut lite olika och testar för olika kvalitet och så där, så att det... Men var det någon slagkraft i det? Nej, det var inte så mycket, men det var mest att jag pratade själv och liksom testade lite bara. Okej, okay, ja, men det var inte så att du bjuder in andra människor? Nej, jag hade planer på det, men jag har inte kommit igång. Men jag kanske får göra det sen. Jag jobbar också med, jag går en kurs nu i podcasting då, så jag har lite planer på att kanske bjuda in folk till den här utförsäkringspodden och sådär då. Okej, men du har flera koncept? Ja, liksom olika koncept som jag liksom skapar för att reservera också. Jag skapar olika namn för att ingen annan ska ta dem. Okay. Det är lite så också. Så jag vill liksom, för att jag tänker att man får ett namn som jag kommer på, det här utförsäkringspodden, kanske någon kommer skapa det innan. Så det vill jag liksom att det ska finnas någonting där redan, så att ingen... Okay. Det är lite som att man reggar domäner, va? Ah, ja, det är lite så, för att jag tror jag har reggat ungefär 100 domäner på mitt företag. Liksom, allt från buddalo.app, baffing.app. Alltså så mycket, just för att man inte vet att man ska ta det, så kan man sälja det också. Om vi går tillbaka till företagarna då, vad, om vi ser det på det långa perspektivet, vad har du för drömmar inom företaget? Alltså det är svårt att veta lite, för att jag känner att jag är lite, vad ska man säga, just nu känns det som att jag är lite som ungefär som att jag vill någonstans, men jag vet inte riktigt vilket tåg jag ska ta. Jag känner att jag provar olika tåg, jag åker lite så här, för jag känner att jag bollar lite med olika idéer just med böcker och så här. Men jag känner att det problemet är att jag känner att jag får inte riktigt någon, så att säga, riktigt fotfäste. Jag känner att det blir lite som att jag åker runt och så kommer tillbaka till centralen och åker nästa station. Men det var inte dit, så får jag åka tillbaka lite. Det känns lite som att jag springer upp och ner mellan olika perronger lite, för att... För jag känner att ingenting av den kan jag liksom känna att det här är trygg med att leva med. För att jag känner att det är svårt liksom, just med musiken, att leva på det. Och böcker också, och föreläsa, och samtidigt också då jobba med data. Så det blir lite som att man hela tiden hoppar fram och tillbaka lite. Och det är det som är grejen också. Det blir ingen, för att jag känner att det är lite som ungefär som regeringen, att det liksom blir lite, ska man säga, det blir ingen majoritet riktigt på det. För jag känner så här, att jag tänker samtidigt att det är data jag är utbildad till, och det är det jag vill jobba med. Men jag känner att om jag tänker så här, om jag har fått koncentrera mig bara på data från början, då hade jag kanske liksom gjort det. För jag känner att det är ändå det att, liksom att data är det jag utbildad till, och då är det också lättare att få jobb liksom, genom att man har den formella kompetensen då. Så att det jag menar, att det blir liksom lite så att säga, som att åka tunnelbana fram och tillbaka. Jag vet att jag vill till Värmdö, men jag vet inte riktigt vilket tåg jag ska ta, och sen känner jag att jag åker på fel tåg och hoppar av, och så springer upp och ner, och hissen är sönder på perrongen och... Alltså, men så vi vet inte, du vet själv inte om du kommer släppa några nya låtar. Alltså det är det att jag känner liksom, som man ska säga, jag känner lite som att jag står på centralen där med alla val. Jag har väldigt många valmöjligheter, just att det är många liksom. Men hur filtrerar du valen då? Ja, det beror ju på lite vad som händer också för situationen, för det är det att vissa perioder så går det bättre för musiken, och då är det det man tar.
Men precis, men ofta så brukar man ju säga att konsekvent, alltså konsekvensen gör ju resultatet. Ja, precis, för att i vissa perioder så är det, går det bättre för mina låtar. Jo, precis, men när de väl går dåligt. Ja, då väljer jag något annat. Ja, men precis, men skulle du inte vilja trycka till lite extra där då? Alltså jag känner, det som är grejen är att det skulle jag vilja göra, men jag känner också att jag är lite, vad ska man säga, också det att det är ju det att musikbranschen har blivit så lite att det har blivit Spotify som att den kretsar kring, och då är det det att deras låtval gör väldigt mycket då med sina listor. Och det är svårt liksom. Jag provar lite olika, men jag känner också att i och med också att jag inte har någon bidrag och sånt längre, så är det också mer pressat att ha sånt som betalar sig snabbt. För det är det också, det är att en låt vet ju inte om jag kommer att få pengar för. Nej. Om jag lägger upp. Men om jag, då säger jag till ett konsultavtal då för att kanske bygga en hemsida, så vet jag att jag får pengar från timmarna. Och då blir det det man tar. För, man vill, för att nu är det att jag har liksom ingen försäkringskassa eller någonting att luta mig mot. Nej, men det är jättebra. Du lever utan... Det är som att jag förut åkte taxi, då kunde jag bara välja vart jag skulle åka, men du måste hela tiden ta det tåg som står på perrongen, va? Ja, men det förstår jag. Men det förstår jag. För det är lite som att just att försöka era runt Stockholm, så att det finns både pendeltåg och tunnelbana till samma station, men vilket går snabbast, och sen tar rulltrappan upp och sådär. Det är som när jag var i Stockholm, det är liksom där till många vägar och många olika sätt. Men samtidigt är det att varje väg jag tar hjälper mig ändå lite framåt, va? För att det känns ändå som att även om jag tar vilket av tågen jag tar, så kommer jag ändå lite närmare där jag ska. För att jag kan ta, för jag, som när jag skulle åka till den andra grejen förrgår, att jag kunde ta pendeltåget halva stationen, sen kunde jag ta tunnelbanan resten. Mm. Så det är det jag menar, att många möjligheter liksom kan surfa, liksom, kan man säga, balansera, så att när en möjlighet är där, så tar jag den, sen hoppar jag över till nästa. För det är det jag menar, att det hänger upp då nu med podden, att jag skriver musik och på många, då kan man använda sådana finansiella marknader som min bok också. Och sen när du går samma musik, då kan man använda min grej när jag märker från min bok att jag är duktig på musik. Det är det jag menar, så att det är det jag menar, att jag kan liksom surfa mellan de olika och hoppa liksom. Ja, men försöker, men du, så du vet inte om du, eller håller du på att skriva på någon bok just nu? Jag vet inte, det är inte något så allvarligt så nu, utan men det är som att det är datalinjen jag liksom ska in på nu framöver här, för att nu är det mer data, det har varit mycket så här, så att just nu kanske det blir mer programmering, för jag kommer in i sina nätverk också då, och då får man fokusera på det. Ja, men försöker, men om vi säger Badlau då, kommer du, alltså du bygger hemsidor och du gör andra arbeten? Ja, jag gör appar och sånt där också, okay. Och företag i USA. Okej, så du säljer dina egna tjänster? Ja, det är det jag menar. Och där får du in intäkt till bolaget? Ja, precis. Så det blir en mix helt enkelt. Okej, men om vi säger autismen, alltså, är det jobbigare för dig med den vetskapen att du har autism att driva företag, eller har det också styrkor? Det är lite som styrkor andra? På ett sätt, i och med att jag liksom är drift och inte ger upp och sånt då. Men det som kan vara svårt i organisering är just det där formella, just som att man ska organisera sitt arbete och planera, för just blir det att man ofta hamnar som nu då, för att visst började så hade man ingenting att göra, och då var det att det blev lite jobbigt, för att man ingen, det var en period där man inte hade någonting att göra, som i somras då, ingenting då, och då var det svårt att veta om jag skulle få intäkter. Men sen så blev det plötsligt så skillnad då, att nu är det väldigt mycket, för nu är både då sluttenta i de här kurserna nu då på söndag, ska vara allt inlämnat, och så skulle jag åka hit idag. Jag var i Stockholm i förrgår då på en annan grej, och sen så vilodag då blir det ju mycket att det liksom, ja, allting på en samma gång, va? Så det blir lite som ketchup-effekten, va? Men om vi säger att ordet är fritt, är det någonting du vill tillägga? Ja, svårt att säga, men det är svårt att säga, men det, jag pratar också om landsbygden här, att det som är intressant också i ekvationen är ju att i och med att jag bor i en liten ort, så är det ju billigare hyror och sånt. Jag var och kollade på en lägenhet i Göteborg, den hyran låg på 4 000 idag ungefär, men så skulle de höja den efter rotrenovering och sånt, och på ganska dåligt område. Och det som är bra med Lidköping är ju att jag kan jobba hemifrån och ha en låg hyra, så därför måste inte jag heller dra in massa miljoner för att överleva innan man ska sitta i centrala Stockholm. Så det blir ju en ekvation där, att låg hyra och låg omkostnad, låg risk, samtidigt som man då får svårare och kanske mer krångligare då. Med tiden lär det väl bli så att jag flyttar till en större stad, det tror jag, för att det kommer inte hålla hur många år som helst då. Men så länge jag kan, så är det bra att kunna bo i Lidköping, och jag står ju i bostadskön då och tittar på lägenheter och sånt. Men det som är bra är det som jag hoppas på, som jag också sa när jag åkte hit då, det var ju att det som jag är rädd för är att man förstör infrastrukturen, går till angrepp, krigsangrepp mot infrastrukturen genom att då lägga ner såna här viktiga järnvägar och sånt då, för att järnvägen är väl min bästa vän. Och med det så får vi ändå säga tack så hemskt mycket till Alexander som varit med på Aktörsborden. Tack så mycket. Du har lyssnat som sagt på Aktörsborden, och jag heter Johan Mårtsson.